Med Skånes digitala vårdsystem vill Region Skåne sätta patienten i centrum och skapa förutsättningar för bättre vård. Idag har vi många olika gamla system som inte hänger ihop. Nu ersätts de med en enda sammanhållen IT-miljö. Idag arbetar vi utifrån vad systemen bestämmer. För en gångs skull får vi ett system där vi kan påverka och så att det blir ett stöd och inte någonting vi behöver kompensera för att det inte funkar. Vi vill skapa en betydligt mer sammanhållen patientupplevelse. Vi vill att patienten ska boka sitt besök i ett system, kunna följa upp det i samma system, få nästa kallelse till nästa besök i samma system. Så ser det inte ut idag. En stor del i projektet är att se över arbetssätten inom sjukvården för att få ett system som har patienten i fokus, följer medarbetarnas sätt att göra saker och som klarar av att möta verkligheten. SDV berör alla som arbetar med vård i Skåne. Att standardisera processerna på det här viset, det gör ju att vården blir mer jämlik. Från minsta vårdmottagning till de stora sjukhusen. Skånes digitala vårdsystem är ett av Sveriges största digitala projekt någonsin. Det är såklart en stor utmaning att byta journalsystem. Och inte bara journalsystem utan alla våra vårdsystem, våra digitala vårdsystem, samtidigt som vi bedriver verksamhet. Å andra sidan så måste vi göra det på det sättet. Vi har inget val. Vården stoppar inte. Patienternas behov stoppar inte. Utan vi måste göra det här samtidigt. För att övergången ska bli så smidig som möjligt sker utrullningen av systemet i 4 olika steg under flera år. Ja, vi har ju nu valt att ta med patienterna från början i det här projektet. För att det är ofta så att vården utvecklas utifrån vad professionen tror är viktig för patienterna. Men det stämmer inte alltid. Och vi har sett att välinformerade och delaktiga patienter, de gör ofta andra val än det som vården hade tänkt sig eller trott att de skulle göra. Med SDV helt utrullat ska det bli lättare för patienter att ha koll på sin egen hälsa. Samtidigt som vården får bättre verktyg för att se mönster och hitta sätt att förebygga ohälsa. Vi får en standardisering. För helt plötsligt kan jag använda mitt kapacitet som läkare, som människa, som medarbetare till att verkligen ta hand om patienten och inte fundera på hur jag gör med rutinsaker. Ett friskare Skåne, helt enkelt. Hjärtligt välkomna allesammans. Jag heter Lisa Kirsebom. Jag är frilansande vetenskapsjournalist och moderator. Och idag har jag glädjen att moderera det här seminariet. Vem äger mina patientdata och hur ska mina olika vårdgivare få ta del av dem? Jag ska passa på att nämna att vi filmar och fotograferar under det här seminariet. Så om man inte är intresserad av att vara med på det så kan man sätta sig lite ut på kanterna. Så hamnar man liksom utanför bilden. Idag ska vi ju inte enbart prata om SDV, Skånes digitala vårdsystem, som ni såg presenteras här på filmen. Men vi ska prata om sånt som Skåne vill bygga och om en av de utmaningar som följer med, nämligen delningen av data. Att inte vem som helst har rätt att titta i min journal, det känns ju självklart för de flesta av oss. Men fram till nu och fortfarande så har integritetsskyddet varit mycket starkare än så. Idag är det långt ifrån självklart att olika vårdgivare på olika kliniker, i olika regioner eller i region respektive kommun kan dela data med varandra. Och det här ställer till en del problem. Detta är en av grundfrågorna vi ska diskutera. Och jag säger välkommen upp till min panel. När ni har tagit plats här så ska jag presentera er för publiken. Varsågoda. Du får jättegärna dela bord med mig om du vill, Jeber, så blir det inte så trångt. Så. Jag har här med mig Gilbert Tribon, regionråd för Liberalerna i Region Skåne och hälso- och sjukvårdsnämndens ordförande. Välkommen. Tack. Göran Stiernstedt, regeringens särskilda utredare för en utredning som nu kallas för ordning och reda i vården. Men jag tror att den heter styrning för jämlik vård från början. Välkommen. Mer jämlik. Alltså. Mer jämlik vård. Just det, den ska inte bli jämlik, den ska i alla fall bli mer jämlik. Ja, men det låter bra. Vi ska få höra lite mer om detta senare. Maria Nyman Stiernskog, andre vice ordförande i psykiatri, habiliterings- och hjälpmedelsnämnden i Region Skåne, där du sitter för Socialdemokraterna. Ja. Välkommen.
Så har vi Michelle Nilsson, patientrepresentant i SDV, systemet vi just hörde om, och dessutom ordförande för Nationell samverkan psykisk hälsa Skåne och ordförande i Frisk och Fri, Riksföreningen mot ätstörningar i Malmö. Välkommen. Tack. Och sist men inte minst, Joakim Wernberg, forskningsledare vid Entreprenörskapsforum. Jätteroligt att ha dig här. Tack. Jag börjar lite lämpligt här med Gilbert som står precis intill mig. Ni har, vet jag, skrivit till regeringen om behovet av att förändra patientdatalagen för att ert system ska fungera ordentligt, skulle man kunna säga lite enkelt. Och så sent som i förra veckan så meddelades att regeringen tillsätter en utredning för att se över just rättsfrågor kring informationsutbyte inom hälso- och sjukvården och mellan vården och socialtjänsten. Så kan inte du berätta lite kort inledningsvis vad det är för problem ni har sett, och gärna någonting om vad du hoppas på från den nya utredningen också. Vi har ju sett stora hinder i det här när vi bygger ett. Dels att kunna samla patientdatan på ett korrekt sätt. Vem som äger patientdatan. Hur vi ska kunna dela den. Men vi har ju en option i vårt SDV där alla kommuner skulle kunna gå in. Men då är vi olika huvudmän, så där finns ju hinder i att dela information i den delen. Där är också om vi ska kunna använda systemet fullt ut, att faktiskt använda vårddatan, att kunna dra effekter på större gruppnivå, så kan vi inte samköra det och få ut effekterna fullt ut av det. Så det finns mängd olika hinder, mängd detaljer som sätter hinder i vägen. Ett konkret exempel som vi har idag är när vi försöker utveckla ett hälso- och sjukvårdsavtal med våra skånska kommuner. Då har vi något som kallas samordnad individuell plan, som alla de här patienterna som är inskrivna i det här, den kan man inte alla vårdgivare gå in och läsa, för det tillåter inte patientdatalagen idag. Mm. Vilket är ett bekymmer för oss, för om vi då vill ha ett bättre omhändertagande kring gruppen mest sjuka, så måste vi faktiskt få dela information med varandra. Mm. Annars är det ganska svårt att låta ambulanssjukvårdaren göra rätt sak på rätt ställe om det står tydligt i den här planen att man inte ska transporteras in till sjukhuset och de inte kan få informationen. Mm. Så blir det lite svårt faktiskt. Då blir det lite svårt, helt klart. Vill du också säga någonting om den nya utredningen? Vi kan gå lite mer på djupet med det sen, för den som så vill. Men... Alltså det är jättebra att man faktiskt har lyssnat och tillsatt den här utredningen. Sen är det ju liksom lite sent. Det här skulle behöva ta en lagstiftning på plats idag. Utredningstid på 2 år. I bästa fall så har man en lag, och då säger jag verkligen i bästa fall, har man en lagstiftning på plats 1 år senare efter utredningen med remissförfarande. Så om tidigast 3 år. Och det är alltså i allra, allra bästa fall, jag tänker 4 år. Mm. Och det är tid vi inte har. Det är tid som faktiskt går till spillo för den enskilde patienten. Sen är det en sak som jag ska vara kritisk när jag läste i de här utredningsdirektiven. Och det är att man tittar inte alls på patientdata. Det är frågan, en sak som kommer in i vårt system är ju patientinformation. Alltså själva journalen eller vårdinformationen som vi själva aggregerar. Men hur hanterar vi den informationen som patienten faktiskt själv få fram i appar och så vidare som man faktiskt kan delge? Hur hanterar vi den informationen? Och det ser jag ingenting i utredningsdirektivet om, och det skulle jag önska att vi kompletterade. Mm. Precis, det är inte precis heltäckande. Nej, verkligen inte. Jag ska hoppa lite här i panelen och vända mig till Michelle. För jag vill gärna höra någonting av dina erfarenheter av vad det konkret betyder för patienten när information inte är tillgänglig för alla vårdgivare till exempel. Jo, det finns ju stora risker med det. Om då inte alla har tillgång till det, så får inte jag heller den bästa vården när jag kommer dit. Jag vill, när jag kommer någonstans, då känner jag att när jag kommer hit då vill jag ha vården tillgänglig direkt. Jag vill ha det som finns, som erbjuds för det första. Och sen vill jag också känna att jag får ett gott bemötande. Och lite av detta goda bemötande beror ju också på att jag känner att någon känner mig. Så redan det måste finnas på plats när jag kommer dit. Och sen har vi också denna delen med allergier till exempel. Jag personligen har allergier och tänkt att när detta har registrerats en gång, då finns det. Men så funkar det ju inte idag. Så att du har en läkemedelsallergi till exempel, som precis. Kan man tänka att det borde synas. Precis. Och det var min första tanke när jag var i kontakt med vården. Att okej, nu har jag den här allergin, de har registrerat det en gång. Per automatik kommer det finnas. Vi som patienter är inte alltid medvetna om att det är olika system som man arbetar i. Eller att man inte kan få kontakt med varandra. Och nu per automatik så berättar jag ju att jag har den allergin. Men det finns ju tillfällen då jag kanske inte kan göra det. Då jag är medvetslös och då kanske jag har en annan vårdgivare än den jag kommer till.
som måste ta hand om detta. Och då kan det ju vara, jag vet att det finns att man kan öppna journalen i nödfall. Men då krävs det, som jag har uppfattat det också, att den andra vårdgivaren öppnar och låter säga att det har gått så pass långt att jag behöver hjälpen direkt. Och jag injiceras med någonting som faktiskt kan kosta mig livet för att rädda livet på mig. Jag bryr mig inte hur ni räddar mitt liv och jag bryr mig inte vilka gränser ni går över. Men jag räknar med att man gör det och jag räknar med att den möjligheten finns. Och jag ska säga det inte bara för mig som patient utan också för läkare. Jag menar, vilken risk är det inte för en läkare att bara ta den chansningen? Okej, antingen dör personen här nu, men jag testar detta och jag vet inte heller hur utfallet blir med detta. Så att, ja, där är lite saker som behöver ses över, tror jag. Maria, du arbetar ju en del med i nämnden, så hanteras ju i ganska hög grad patienter som då inte alltid kan ta det egna ansvaret. Det är ju faktiskt rätt många som inte kan ha total koll på sin situation. Hur ser du att det ser ut idag? Vad är det som behöver rättas till? Nej, men det jag tycker att den här utredningen, alltså jag vill också säga att vi välkomnar den verkligen ifrån Skåne, det gör vi, men den kommer väldigt sent. Men det är precis det Michelle är inne på här. När vi pratar om att sätta patienten i fokus så är det ju där vården jobbar med patienten. Här behövs det göras många insatser för att inte patienten ska behöva ta det egna ansvaret för att få rätt vårdinformation eller att vården får rätt information. Det finns många skäl till att man behöver se över det här och framförallt det behöver inte bara vara i akuta situationer. Det kan bero på att jag inte ens har kapacitet att beskriva eller ens bidra med mina egna uppgifter. Många hinder på vägen som jag tror att vi måste se över. Göran, det här är, vi ska bara förtydliga, du är utredare, men det här är inte din utredning det som vi pratar om, utan din utredning är en annan. Det är jag rätt glad för. Ja, precis, det kan ha sina fördelar. Men så här, i korthet så handlar ju dina utredningsdirektiv om att se till att, ja, att skattemedlen ska gå till rätt saker, vård efter behov, på lika villkor. Och då undrar jag vilken relevans de här informationsdelningsfrågorna har för det som du arbetar med. Ja, det är ju det helt centrala. Jag vill också påpeka att jag har ju utrett effektivitet i vården tidigare också. Och vad du än företar dig så kokar detta ner till att det är informations-IT-frågorna och sättet vi hanterar dem, sättet att få dela dem och som är helt centrala och avgörande. Så det är nästan känt lite panik inför det här faktum att det finns vissa avgörande frågor som man inte har velat utreda. Och jag vill påpeka då att jag är också jätteglad för att man nu utreder. Men det är redan utrett några år sedan. Sen har andra utredningar, inklusive jag själv, påpekat gång på gång att det här är bråttom. Och då har jag samma som, det är jättebra att utreds, men jag är bekymrad över utredningstiden, speciellt som Region Skåne håller på här med ett stort projekt där det behövs. Det gör Västra Götaland också. Stockholm ligger i startgroparna. Det är mer än 50% av Sveriges befolkning. Så hade det inte varit så dumt om vi hade kunnat ta in det här. För att ett annat problem är att med de här långa utredningstiderna och handlingen, när det väl kommer, så är det redan omodern. Med den utveckling som vi har. Hur kommer det sig att inte tidigare utredningar som handlat om detta, varför har det inte blivit handling av det, tror du? Ja, det ska man fråga politiskt, men jag törs väl spekulera. Jag tror att det är väldigt svårt att ta den här debatten kring integritet, för den är ju väldigt levande. Vi ser ju också hela tiden att det kommer misstag och larm, det vill säga där det läcker på ett oacceptabelt sätt. Men det här handlar ju faktiskt, som Michelle ytterst säger, det är patientsäkerhet det handlar om. Och någon gång måste nu skjuter man lite på det, någon gång måste man klara av att ta den här debatten, integritet mot patientsäkerhet. Och givetvis ska vi försöka förena dem så mycket vi kan, men någonstans så måste man ändå klara att
förklara att patient, det finns få saker som är viktigare för både de som ger vård och de som tar emot vård än patientsäkerheten. Och då måste man öppna lite grann i systemen. Och det är för den enskilda patienten, vill säga, i din vård, men det är ju också för att förbättra vården för alla. För vi behöver ju utfallsdata. Alltså för att ge dig maximal vård så måste vi jämföra dina data med alla andra data som successivt samlar. Och ibland ändra lite och justera med hänsyn till vetenskaplig utveckling också. Mm, just det. Så för ett förbättringsarbete men också för att säkra upp nu. Forskning. Jag menar, kan stå på ett life science-seminarium. Det finns många här i Almedalen. Det är en avgörande fråga. Joakim. Sverige är ju ett land som på många sätt ligger i framkant vad gäller införandet av nya digitala lösningar eller arbete med nya digitala lösningar, men inte på alla sätt precis. Och det här vet jag att det är något som du har studerat en del i din forskning. Kan du berätta någonting om vad det är du har sett? Man kan säga så här. Man kan säga att det finns två sätt att digitalisera. Ett var vi världsledande på. Och det är teknikupptagning. Det är egentligen, om man vill vara elak så handlar det om att kasta pengar på problemet. Det dyker upp en ny teknik, det spelar ingen roll om man är myndighet eller företag, om man tittar och säger att det där verkar spännande. Det är klart vi ska ha ett Twitterkonto, det är klart vi ska ha PC, det är klart vi ska ha bredband. Det är steg ett. Och där pekades vi ut som världsledande ihop med Norden. Och det är mycket på grund av bredbandsutbyggnad och hem-PC-reform. Så det var vi bra på. Det andra steget är anpassning. Och då handlar det inte längre om tekniken. Då är tekniken där, den är tillgänglig, eller vi kan köpa in den ganska enkelt. Vi kan kasta pengar på problemet. Utan det handlar om hur vi förändrar organisationer och institutioner för att använda tekniken. Där laggar vi efter. Det är OECD som har myntat. Jag tycker det är ett fantastiskt uttryck, även om det är trist att det hamnar på oss. Men de säger att Norden och Sverige är lagging ahead. Så vi släntrar efter fast vi har ett försprång. Jag tror att det finns... Jag ska börja med att säga, jag håller med helt. Patientdata är en missad resurs när man tillsätter den utredningen. Och det är så att man funderar på, om det är någon annan som vill vara med så kan vi tillsätta en skuggutredning och titta på patientdata. Det hade jag jättegärna gjort, för det är ett stor miss. Men om vi börjar med att titta på den traditionella vården så är den uppbyggd. Den har gigantisk organisation, strukturer. När jag står och pratar digitalisering i vården så påpekar man ofta för mig att ändrar man i vården, det är farligt att ändra i vården för någon kan dö. Då kontrar jag på en gång och säger att det är farligt att inte ändra i vården för någon kan dö. För det blir inte bättre. Systemet som det ser ut idag är inte långsiktigt hållbart. Så vi kommer behöva organisera om. Jag ser mycket fram emot att läsa Görans utredning och jag ser också mycket fram emot den utredningen även om vi ska spinna vidare på den. Men det finns ett annat perspektiv här vi missar och det är att när vi ska digitalisera den traditionella vården eller vården som vi känner den idag, då har den alla de här uppbyggda strukturerna och institutionerna. En av dem är, har en utvecklare av journalsystem förklarat för mig att information i traditionell vård är uppbyggd för att centreras runt läkaren. För att man ska veta hur läkarens ersättning, beroende på vad du har gjort under en arbetsdag, så ska ju ersättningsmodellen jobbas igenom så att pengarna fördelas. Så den är inte byggd runt patienten utan runt läkaren ursprungligen, IT-infrastrukturen alltså. Och det får ju stå för den utvecklaren, man var med och gjorde det. Så att vi kan i alla fall lita på att han har en uns av sanning i det. Det betyder att vi har den här stora tröskeln att ta oss över om vi ska digitalisera i vården. Det finns en annan grupp som inte har den tröskeln och det är de som innoverar och är entreprenörer i vården idag. Det är därför digitalisering i befintliga organisationer och digitalt entreprenörskap är väsensskilda. Det är två olika saker. För de bygger organisationerna utifrån tekniken istället för tvärtom. Så att jag hade också velat se mycket, mycket mer. Jag tycker det är jättefint att man försöker att samordna allting, men det är inom en region. Sen ska vi koppla regionerna till varandra. Och sen ska vi koppla det till all den här innovationen och entreprenörskapet utanför. Så att på ett sätt, och det här har jag sagt i skånska sammanhang förut, så att det kanske inte är nyhet. Jag hade hellre än ett nytt system sett en uppsättning nya öppna standarder där man säger att vi vill ha alla aktörer med. Vill en annan region ta vårt system, ta det rakt av. Vi utvecklar det, men vi ser värdet i att fler ansluter sig, för det är en plattform. Och det har att göra med att vård i framtiden kommer att handla otroligt mycket om data. Och AI-vården finns det ju många seminarier som helst att gå på. AI funkar inte utan data och data behöver genereras över stora geografiska ytor. Vi pratar inte ens om Sverige i framtiden utan vi pratar större än så. För att vi ska kunna använda teknik och AI-maskininlärning på ett effektivt sätt.
Nu har jag raljerat över en bred front här. Så får ni... Jättespännande. Många bra trådar att dra i. Men jag vänder mig till Gilbert och frågar om vad du tänker om det som Joakim säger om att öppna standarder och liksom knyta systemen till andra. Hur ser ni på det system som ni inför nu? Vi kan börja med det, vad ni kan göra tillsammans med andra om det alls går. Nu ska jag säga att jag inte är någon IT-expert eller så, men vad jag har förstått så bygger vi ändå så öppet som vi kan. Att vi faktiskt ska kunna tanka ut själva det aggregerade informationen, det vill säga om lagstiftning och sånt tillåter så att säga, så ska vi kunna tanka ut den samlade informationen kring större patientgrupper. Så har jag förstått vårt system, att det är faktiskt det. Så att vi ska kunna dra nytta av det i ett större sammanhang. Sen hade jag ju önskat att vi hade haft ett och samma system i hela Sverige, det ska jag säga. Nu var det så att vi tyckte det tog lite för lång tid. Vi kunde inte gå. Vi har system i Skåne som faktiskt riskerar att gå ner imorgon. Och då var vi tvungna till att göra någonting. Vi kunde inte avvakta, för det hade varit önskvärt att vi faktiskt hade ett gemensamt system över hela Sverige. Sen har vi ju tyvärr, om man då ska vara lite tråkig byråkratiskt, lagen om offentlig upphandling som styr saker och ting i Sverige. Hur vi får upphandla system, vilket gör att vi blir begränsade att kunna öppna upp det här som du önskar att vi skulle kunna ha, alla att kunna koppla på sig. Det kan vi inte. Vi har ändå gjort det möjligt i alla fall så de skånska kommunerna ska kunna komma in i vårt system. En option vi la i det, och det hoppas jag ändå att alla kommuner ska beslita sig för att gå. För då, jag måste ändå i första hand tänka på skåningarnas väl och ve. Det är mitt uppdrag. Sen önskar jag att någon hade tänkt på hela Sveriges väl och ve i det här sammanhanget. Det finns en möjlighet att tänka på skåningarnas väl och ve också, tror jag, som är outnyttjad. Och det är det faktum att patientdatalagen och det som sköt ner den här, vad heter det nu, min hälsa, din hälsa, satsningen, när man insåg att vi får inte lagra patientdata. Den gäller inte på samma sätt om man bygger ett journalsystem eller börjar samla patientdata utanför systemet. Och där kan entreprenörerna spela in på ett väsentligt sätt. Vi pratar ofta om nätläkare, men glöm inte bort såna här företag som We Are Labs, där folk går och tar blodprover och samlar in data. Eller jag ser att du har, det är bra att den är färggrann också, passar seminariet med hälsodata. Att börja experimentera kring det. Och inte, nu pratar jag inte om ett sån här fancy policy-initiativ, man säger det är en testbädd och sen så undrar alla var är den någonstans, hur funkar den? Utan att verkligen, verkligen få med sig, det finns ju massa skånska vårdentreprenörer, och få dem att börja prata om hur kan vi experimentera på ett sätt som gör att när det har gått de här 4 åren och vi har gjort en skuggutredning, då är alla bitar på plats för att bara säga, så nu kör vi nästa steg. Mm. Förlåt, jag skulle vilja, apropå den här då, som du nämnde ändå, så måste jag är inte bara, av alla kommer att ha tandläkarreklam, men jag är inte bara tandläkare, jag är mamma också, och jag är inte bara politiker utan jag är patient också, ska jag säga. Det syns ju inte utanpå, men jag saknar immunglobuliner, jag har inte dem, vilket gör att jag inte har alla andra signaler när man blir infekterad och sådär, utan måste känna på. Men jag kan se på denna när jag håller på att bli sjuk. Jag har en vilopuls normalt sett mellan 50 och 55, men när jag går över 60 så håller jag på att bli infekterad. Då måste jag se till att jag faktiskt kan boka av lite möten och gå och lägga mig och sova lite bättre på kvällarna. Vilket gör att jag kan bryta infektionen i tid. Det är någonting jag har kommit fram till själv i samråd med min infektionsläkare. Genom att följa det här så att säga, så ser jag det här. Men det skulle ju vara jättefint om det kunde komma in i våra system. Man skulle kunna använda detta på ett bra sätt. Så att absolut så måste vi kunna använda den tekniken på ett mycket, mycket bättre sätt. Och det öppnar ju möjligheterna för oss med ett välfungerande vårdinformationssystem. Mm. Men där vi kan få in patientdatan på ett bra sätt. Mm. Jag vill gärna höra lite ytterligare kommentarer på som konkretiserar lite grann vad det är vi behöver fixa till. Vi har pratat delvis i allmänna termer om att man behöver få bättre tillgång och man behöver kunna se över. Ge mig några exempel på vad ni har sett saknas i form av för tillgång till patientdata. Michelle, du får gärna börja med att utveckla lite mer det som du pratade innan. Vad önskar du att vårdsystemen kunde göra för dig? Men sen vill jag gärna höra er övriga också. Mm. Jag önskar ju att vårdsystemet ska kunna erbjuda mig en så pass kort vårdresa som möjligt. Det är vad jag önskar väldigt mycket, och jag tror att det missas när man kommer till vården. Och det var precis som jag var inne på innan, att man får ofta frågor om och om igen om samma saker. Man kan också bli ifrågasatt om man verkligen kommer med rätt information. Men har du verkligen gjort det innan? För just nu kan man inte se det. Och öppnar vi inte upp för de möjligheterna som finns bland annat i SDV, tänker jag, där man då möjliggör en sammanhållen journalföring,
så kommer det fungera lite som det har gjort idag. Jag vet inte hur många system det var i Skåne som man registrerade i, men det var väldigt många. Vi som patienter är inte medvetna om det direkt, men man blir ju det när man kommer och stöter på problemen. Vi vill inte komma dit. Vi vill inte heller komma dit där vi behöver en vård som är av en intensiv karaktär eller där vi har varit sjuka så pass länge att nu så orkar vi inte ens föra den dialogen där vi berättar om vår historia längre. Jag har vänner som har med sig ett papper med deras historia varje gång de kommer till sjukvården, för de orkar inte prata längre. Så att där finns, de delarna är jätteviktiga. Och jag tänker, om man frågat patienterna vad vi behöver, för att jag tänker att varje människa kommer säkert någon gång vara patient på ett eller annat sätt. Och jag menar, när vi kommer dit så, alltså jag söker ju vård för att jag vill bli hjälpt. Jag har redan lämnat mitt samtycke där. Och jag tänker att då ska jag få den bästa möjliga hjälpen så snabbt som möjligt. Mm. Där är inga tvivel, det är jag bara ute efter det. Mm. Och sen tänker jag sen hur man ska fixa det, hur man ska hålla allting så styrt som möjligt med behörighetsstyrning och åtkomstkontroll eller vad det ska vara i det. Så det räknar jag med att man fixar det liksom. Så länge jag får min vård när jag kommer dit. Mm. Mm. Maria? Ja, patientsäkerheten är ju naturligtvis jätteviktig. Politiskt så pratar vi ofta om förebyggande insatser. Och jag kan se en svårighet här. Om vi inte får möjlighet att samla in och analysera de data som finns på olika håll, då blir ju faktiskt inte vården vare sig jämlik eller efter behov. Och det ser jag som väldigt, väldigt viktigt. Mm. Och det som måste lösas då är mer handfast. Är det återigen den här inblicken? Ja, är det rätten och möjligheten att få använda den datan som finns någon annanstans och göra det här jobbet tillsammans. Mm. Den möjligheten finns inte riktigt idag. Nej. Göran? Ja, måste komma ihåg. För det första vill säga att nationella ledarskapet på när det gäller IT-området här är alldeles för svagt. För att det är ju självklart att med all respekt för Region Skåne så är även som du säger Sverige för litet. Och det som jag är rädd för nu när en utredning kommer, alla sitter med det här, det är att det är en massa arbete som måste ske parallellt med det här. Och nu, alltså med den finansiella situation vi har så är det här en väldigt stor ansträngning i sig. Och det behövs en massa satsningar parallellt med det här. För det, parallellt med det här måste vi ju ändra arbetssätt, utveckla arbetssätt. Det handlar om data finns i kvalitetsregister. Och självklart så behöver vi göra en del definitioner av det. Det bästa arbetsverktyg som finns är kvalitetsregister som du tittar på tillsammans med patienten, jobbar i realtid, där du ständigt då samlar nya data, analyserar dem och givetvis med AI och så vidare. Sånt där kostar också pengar. Och det är också till stor del ett nationellt arbete som är interprofessionellt till exempel. Sånt måste också lösas. Mer konkret så tror jag det som en av de frågor som måste lösas så att säga utredningsmässigt som hade behövt lösa lite fortare, det är ju liksom vem äger data? Och ni har ju nästan löst det i och för sig, för ni säger patienten i centrum. Det finns ingen annan än ytterst än patienten som kan äga data kan man ju då säga. Och jag är helt säker på som sagt att du Michel inte har någonting emot att dina data används för att förbättra vården för alla för andra patienter. Nej. Med samma besvär som du. Bara man säkrar, måste ju naturligtvis säkra att det man ska inte sälja dina data och sånt som har spekulerats i på sistone. Och jag tänker det också. Alltså här har vi ett vårdsyfte. Här har vi någonting som ska göra gott för befolkningen. Jag menar, hur delas vi inte hej vilt på sociala medier? Mm. Alltså det finns ju hur mycket känslig information som helst om oss där ute som vi inte ens är medvetna om vad vi samtycker till, om jag ska vara ärlig. Just nu så är man bara så van vid att det ploppar upp något som man bara trycker okej. Och här har vi faktiskt ett syfte som är väldigt, väldigt gott. Och jag tänker gå tillbaka bland annat till vår förening Frisk och Fri. Vi jobbar väldigt förebyggande, för jag tror, som ni säger, att där har vi ett jätteviktigt arbete att göra. Vi vill ju gärna
arbeta för att katastrofen inte sker, så att säga. Och vi är ju ute redan bland de unga, alltså på skolor och sånt, och arbetar förebyggande där. Så att jag tänker, vården måste ju också tänka precis som de ideella föreningarna gör. Mm. Fast utifrån deras perspektiv och vad de kan göra då, så att säga. Mm. Precis. Mm. En del av de frågor vi har berört behöver verkligen lösas genom en ny, nya regler, en ny lagstiftning. Men då talar vi om den här utredningen som har kommit, som inte ens täcker in allt vi vill att den ska täcka in. Och som dessutom tar sin rundliga tid. Så vad kan göras på vägen dit? Vad behöver göras på andra nivåer? För att man vill ju till exempel införa SDV även om detta inte är fullt på plats än och så. Bara som ett exempel. Men Joakim, vi kan börja där. Jag tror ju att först och främst den här debatten om vem äger data, den är ju inte unik för vården som du säger, utan den har vi överallt. Jag tror att det första vi behöver göra för att komma framåt i den är att sluta behandla data som en produkt. Det är en process, det är ett flöde. Tanken på att ha data som en produkt som man flyttar hit och sen tar tillbaka kommer vara väldigt svår i längden. Den funkar i vissa specialfall, men väldigt ofta kommer det behöva vara så att jag går med på att dela min data till dig, då drar jag på kranen. Sen när jag inte vill göra det längre stänger jag av kranen, men det du har fått har du fått. Så kommer vi väldigt ofta behöva behandla data. Det finns som sagt, vården kommer att behöva vara ett specialfall i vissa avseenden, men inte i alla. Det tror jag är en grej. Det andra är, nu jag är inte expert på upphandling. Jag vet inte ens hur jag skulle börja bli expert på upphandling. Så jag köper rakt av att du säger att det inte går att göra en öppen standard i upphandling. Ordna ett seminarium om det. Det är konstigt. Men om vi säger att det är så, då föreslår jag att det bästa vi kan göra under de här åren, jag vill ha in entreprenörerna, jag vill ha in innovationen. Gör en digital tvilling av det här systemet på en gång. Lägg in patientdata, anonymisera dem, lägg tid på att göra det bra. En digital tvilling betyder att man tar det system man har, kopierar allting, lägger det i en skyddad miljö där man kan experimentera med det hur mycket som helst. Därför att är det någonstans vi kan göra experiment utan att någon dör i vården, vi kan experimentera precis hur mycket som helst, så är det med data. Så gör det då under de här 4 åren. För vi kan inte, jag håller med fullständigt, vi kan inte sitta och vänta. Men då måste vi göra. Mm. Göran? Det är naturligtvis mycket, men jag tänkte på en, jag tror det är en väldigt viktig sak är nu att vi startar nu och börjar debattera de här frågorna öppet och tar upp det i den allmänna debatten, just sånt här med egen data, hur använder vi data, öppet visar hur vi arbetar och så vidare. För den största tjänst vi kan göra är att när den där utredningen så småningom kommer så ska man våga göra verkstad. Mm. Den kommer att hänga på hur allmänheten ser på det här väldigt mycket. Hur man känner av opinionen och så vidare. För så fungerar politik, tror jag. Det kan man se på andra exempel även inom vården. När man jobbat hårt, när man fått media att ta frågan, titta på antibiotikafrågan också, då svänger liksom alltihopa. Då vågar man göra något. Och då skyndar man på processerna, tror jag. Och det är vi rätt dåliga på. Ta fram kommunikationsstrategier och så vidare kring det här. Och öppet föra debatten. Den är svår. Och det gäller väl inte bara för allmänheten. När man säger så tänker man lite så här folk liksom, utanför vårdsystemet. Det gäller väl för vården själv, tänker jag också. Absolut. Apropå det här vi talar om med rädslorna. Så där vill jag gärna höra något från Maria som jag vet har arbetat i de miljöerna. Liksom rädslorna för att så här, nej, men om vi ändrar någonting så blir det fel. Fast man egentligen vet att det är fel redan. Men det är liksom lite bekvämare med de fel och problem man redan har än med några som man inte kan överblicka. Kan man liksom arbeta med detta i vården för att få en ökad öppenhet för de nya lösningarna? Jo, men det måste man ju göra. Men jag tänkte börja lite tidigare. Alltså, det här är ju inte så att vi har fattat beslutet om SDV och så bara rullar vi ut det. Utan det är ju en mängd aktiviteter under lång tid. Vi har ju under lång tid, eller vi har ju en tradition i Skåne av att föra medborgardialog till exempel. Så vi har ju diskuterat de här sakerna på marknader och torg och haft en dialog med befolkningen under flera år faktiskt. Hur man ser på den nya tekniken, vilka vårdkontakter jag som patient skulle kunna tänka mig eller som medborgare då. Sen är det klart att Kjellberg nämnde här tidigare vårt hälso- och sjukvårdsavtal. Det har liksom blivit
den fråga eller det område där vi nog har jobbat mest intensivt med hur vi ska närma oss varandra. Det handlar om att bygga relationer i första hand. Och då är det inte bara i teamen runt patienten, utan det handlar också mellan olika utförare och olika nivåer. Och det kan vi ju fortsätta jobba med, och det är nödvändigt att vi gör det parallellt med alla de här tekniska och lagmässiga diskussionerna som förs. Vi måste ställa om. Den resan har vi påbörjat, men det är klart, det kommer att kräva väldigt, väldigt mycket mer av alla framöver. Gilbert, digital tvilling till exempel, är det här saker som du tror skulle kunna vara genomförbara och användbara? Det ska jag absolut ta med mig hem. Jag kan inte stå här och lova det, men det låter väldigt intressant. Man kan lova alltid, men man ska kunna hålla det också, tänker jag. Det tror jag är viktigt faktiskt, men jag tar med mig det hem. Men en sak som vi stöter motstånd och som kommer till vara, det är att detta faktiskt kommer till att förändra hela arbetssättet för sjukvården. Det är klart att vi måste prata med medarbetare, men vi är också... Så jobbar ju sjukvården, vårdens medarbetare och socialtjänst överallt var man än kommer i offentlig sektor, jobbar som vi alltid har gjort. Även om vi tagit in nya metoder och vi jobbar på annars och har ny teknik som du säger och allting sånt. Men vi jobbar fortfarande väldigt traditionellt på samma sätt som vi alltid har gjort. Och detta kommer till att ställa saker och ting på ända. När vi faktiskt har teknik som gör att... För idag är det så att du, som kroniker så träffar man kanske sin läkare en gång i halvåret. Och då kan jag, när jag tänker tillbaka, kanske minnas hur den senaste månaden har varit. Så i bästa fall. Men jag minns ju kanske inte hur det var för 5 månader exakt. Och kan vi då med ny teknik ändå se till att man kan mäta sig själv, så kan man ju få hela det här spannet över 6 månader tillbaka. Och det kanske till och med så att man inte ska komma på sitt fasta läkarbesök, utan man kommer när man behöver det. Kan man tänka sig något sånt? Alltså att det faktiskt är så att man inte strukturerar upp att nu ska det komma en gång halvåret, utan tjofsar det till i systemet att nu mår den här patienten sämre. Nu måste vi se till att ta kontakt med den så att den faktiskt erbjuds ett uppföljningsbesök eller något sånt. Det blir ett helt nytt sätt att tänka och ett helt nytt sätt för sjukvården att faktiskt jobba när patienten och medborgaren behöver det. Och det kommer till att utmana. Det kan ju vara så att patienten faktiskt inte behöver kontakt på ett helt år. Så att vi står inför ett helt nytt arbetssätt som vi måste ta med oss, och där patienten kommer till att bli, hoppas jag i alla fall, väldigt mycket mer delaktig, mycket mer ägare av sin egen process. Och där det inte är sjukvården som äger processen, utan att det blir patienten själv. Det är vad jag hoppas i alla fall. Sen har vi fortfarande den gruppen som vi kommer till särskilt behöva bevaka, och som kanske mest sjuka äldre, vissa svaga grupper där vi måste ha en särskild bevakning på i systemen. Men vi kommer till se en revolution i det här andra arbetssättet i alla fall. Och det är en utmaning. Jag tänkte öppna för frågor från er också. Så är det några händer i luften? Där har vi en, och då ska vi se om vi kan få en mikrofon. Och sen har vi en där borta. Det är nog ungefär det vi kommer hinna med. Men vi börjar där. Gärna en kort fråga. Ska vi försöka ge ett kort och koncist svar? Absolut. Jag ska bara presentera mig lite. Jag heter Henrik Passmark. Arbetar till vardags på Socialstyrelsen med de nationella patientdataregistren. Och jag jobbade även 5 år med det här regeringsuppdraget. Guldgruvan i hälso- och sjukvården som... gällde kvalitetsregistren. Sist men inte minst så sitter jag som patientrepresentant för, i kvalitetsregistret CPUP som har Region Skåne som huvudman. Jag tycker att mycket av det som diskuteras med SVT och det vi pratar om nu, det låter jättebra. Men jag är också lite bekymrad, för det känns lite som att man har en not invented here inställning. Till exempel så var jag häromdagen på ett seminarium med Ville Sirviö, som är vd för Nordic Institute for Interoperability Studies, som har då motsvarande system i Estland och numera Finland, där de egentligen har byggt systemet så att man behöver bara rapportera data en gång. Men samtidigt då så är de GDPR-compliant i och med att du kan alltid ge samtycke till att en vårdgivare ska, till exempel, ska kunna ta del av den här informationen. Och du kan ge det också liksom tidsoberoende, så att du kan ge det när du är i gott tillstånd. Och det kan gälla akutvården även då. Och det finns även speciella provisioner vid livsnödvändighet och sånt där.
jag är lite bekymrad över att det liksom... Jag har varit på fler sådana här seminarier och det verkar inte som att man vet riktigt vad grannarna håller på med. Är det någon som har tittat i de här kontexterna på vad andra gör? Tack så mycket. Vi tar Joakim och sen Göran. Jag håller med dig fullständigt. Jag vet att det finns skilda åsikter vad gäller just X-Roads, alltså Estlands IT-infrastruktursystem. Så finns det lite skilda åsikter om vad man ska göra. Men jag tycker också att det finns ett enkelt svar på det. Låt oss, så som vi alltid gör i Sverige, starta en utredning om vi ska införa X-Roads. Och när vi kommer fram till att det kan vi inte göra på område A, B, C, då är den relevanta frågan att svara på varför och vad ska vi göra istället. Därför att det vi gör nu är att sitta och titta på Estland och sen bjuder vi hit dem på seminarier rätt ofta. Och så berättar de och så sitter alla i publiken och säger wow, och sen går vi hem. Och det håller ju liksom inte riktigt. Så att, det är väl något vi kan utreda. Jag tycker ofta, utan att peka ut specifika utredningar, vi gillar att utreda först. Jag vill experimentera medan vi utreder. Mm. Göran? Nej, det var därför jag tog upp det här med nationella ledarskapet. Alltså, jag håller helt med. Det här är ett problem. Och i min utredning ingår ju det här liksom en annan liten, mycket liten del, men mycket omdebatterad kring nätläkare. Och jag är kritisk mot huvudmännen som nu verkar sitta alla och vilja göra egna appar av olika slag. Va? När det kanske skulle vara nationellt eller, och en del redan har utvecklat det här dessutom. Varför måste man lägga ner en massa energi på att alla ska göra det här? Så att det finns definitivt en stort inslag av något invented här. Mm. Och man kan väl skjuta in att det kommer ju bli internationellt vare sig vi vill eller inte. Alltså de bolag vi ser idag, vi dömer dem på fronten. Jag har sett så många exempel, precis som du säger. Nu, vi ska minsann också ha en app. Ja. Vi har minsann, jag fick ett argt svar från några läkare en gång som sa att vi har minsann utvecklat jättemycket digitalisering. Vi har VoIP, alltså voice over IP. Det är det vi pratade om, tekniknördar, innan vi fick Skype. Ingen pratar om det längre, men det har vi för att följa upp med patienter. Det finns en rapport som säger att nätläkare är lågteknologisk innovation. Då har du bara tittat på den här lilla appen. Egentligen är det så, vill vi veta hur man ska hantera data på ett nytt sätt, då ska vi gå och fråga nätläkarna. De bygger ju den här infrastrukturen idag. Dessutom brukar landstinget vara speciellt snabbfotade när de utvecklar saker. Inte nödvändigtvis, nej. En fråga till, gärna en kort, gärna ett kort svar. Ja, du behöver inte göra någonting. Håll dig mot munnen. Okay, så. Ja, just det, nu hör jag. Jo, jag är styrelseordförande i Corus bland annat, som jobbar med IT-utveckling inom hälso- och sjukvård, men även har varit ett antal år i Cereb som har mottagningar inom neuropsykiatri. Jag undrar lite grann, vad var det som var problemen som gjorde att ni skickade in den här förfrågan och den här utredningen har satts till? Så liksom, vad innebär det för problem för er om det då kommer ta 4 år? Och egentligen undrar det också om även privata vårdgivare får komma med i ert system. Tack så mycket. Då kan Gilbert komma med ett koncist svar på det. Ni såg säkert flera problem. Sista frågan först. Ja, vi sätter ett krav på att de privata vårdgivare som har avtal med oss ska ingå i systemet. Det är inte alla som vill, ska jag säga. Långt därifrån. Vi har rätt mycket tuffa diskussioner om det. Det andra är ju att vi såg ju de här bekymren att vi ska kunna använda systemet fullt ut. För att vi ska kunna få ut full effekt med AI, patientdata, samverkan med andra vårdgivare, så såg vi ju det här nu när vi kom och satte oss ner tillsammans med vår leverantör, så såg vi ju de här hindren. Och det var ju därför vi skickade. Hur löser ni det? Det ska jag inte uttala mig här, men vi får väl jobba innovativt. Just det. Jobba innovativt och sätta blåslampa på utredningen. Så nej, men man kan tänja på saker och ting och jobba så gott det går. Mycket kort bara. Göran, mycket kort. Alltså, om jag tar ett tidsperspektiv så är det till exempel det här med kommunerna. Det är ju ett av de största strömmarna när det gäller informationsutbyte utifrån enskild patient. Alla sitter nu och försöker jobba med det här. Efter en del andra utredningar har ändå påpekat. Och då är det ett väldigt stort hinder med lagstiftningen. Mm. Ja. Avslutningsvis vill jag höra er alla säga något, och då menar jag att det ska vara typ en mening om en sak, som en förändring ni vill se för att patientdata ska nyttjas och tillgängliggöras på ett bättre sätt, precis det som är det centrala ämnet för samtalet. En förändring ni vill se, det kan vara något ni har tagit upp redan som ni vill trycka på extra, det kan också vara något som ni tyckte att vi inte hann med. Gilbert, en förändring. Förändrad lagstiftning. Förändra lagstiftning för
Ja, alltså, så att vi kan göra just det som vi har stått och pratat om, att lagstiftningen blir up to date, att vi faktiskt ser till att vi kan dela informationen, att vi kan använda patientdata, att vi kan få in patientdatan på ett ordentligt sätt i vårt eget system och kunna använda det. Mm. Tack. Göran? Jag vill se en nationell politiker som gör det här till sin stora fråga. Tack. Maria? Att det inte bara blir patientens eget ansvar att få rätt vårddata eller vårdinformation utifrån att det finns många personer som inte har den kapaciteten själva. Tack. Michelle? Underlätta för patienten i deras vårdprocess och gör det möjligt för oss att kunna bli friskare snabbare, tycker jag. Tack så jättemycket. Joakim? En mening. Jag håller med alla föregående komma, men jag vill också se att vi lär av nätläkarföretagen, vårdentreprenörerna, och att vi experimenterar. Så låt Skåne bli den största experimentzonen för digital vård i Sverige. Eller Norden eller Europa, för det kommer inte stanna i Sverige. Tack så jättemycket för det. Stort tack till er som lyssnade och jättestort tack till panelen som tog sig tid att vara här idag. Till Joakim Wernberg, Michelle Nilsson, Maria Nyman Stjärnskog, Göran Stiernstedt och Gilbert Tribo. Tack ska ni ha.